Okej, alla förberedelser för detta avsnittet av Reagera på julkalender 2020 är helt färdigt nu. Jag är inne på videon i alla fall, och jag är inne på dokumentet på datorn som ni inte ser, men i alla fall, vi ska i alla fall sätta igång med att titta på avsnitt 11. Välkommen till... Försöker vara radiopan där, för han ser ju hej alloj. Inte min vän alltså. Jag menar, mitt avsnitt av julkalender. Jag kan definitivt säga att radiopan sa mycket hej alloj. Min kompis radiopan sa mycket hej alloj när vi blev vänner. Ja, han sa det innan dess också. Men ja, jag tror det var för att han tyckte det var roligt. Men när jag började på näset så slutade han säga så. Så nu säger han tjenare istället för hej alloj. Om jag hade sagt att jag skulle träffa Ludvig, Hjalmar och Tom på nyår det där året, så hade det varit, om det hade varit en video som just nu är offentlig och ni hade sett den innan dess också, så hade det varit bra. Men jag vet inte vilken video, om det ens är någon video som är offentlig, eller om jag sagt det på en video som just nu ska vara privat. Om det är så att det, jag ser det i en video som är privat, fan. Men i alla fall, vi fortsätter kolla. Jag vet inte riktigt om jag hade något mer att säga om det. Ja, just det. Jättetråkigt. Det var mest tråkigt med Ludvig. För alltså, senaste gången jag såg Ludvig just då, det var under sommarlovet 2019. Då vi var i Italien på typ första dagarna då jag var 12 år. Då såg jag honom senast. Nästa gång jag såg honom, det var efter 2,5 år. Och det var nyår 2021. Och då var vi här hemma. Och det kändes väldigt mysigt alltså. Kändes roligt. Jag kommer nog inte göra någon vlogg på det. Nej, just det. Alltså, jag hade tidigare drömt om att vilja skapa en hel vlogg på julafton och en hel vlogg på nyårsafton. Och att jag skulle få med dem jag träffade. Men alltså, jag får inte det. Jag gjorde definitivt inte det på julen. När jag gjorde avsnitt 24 i julkalendern så tänkte jag, ja, nu är jag inte lika disappointed. För alltså, just då var jag lika disappointed. Bara för att jag visste inte vad jag fick göra som vlogg på julafton. Men vi fortsätter att titta. Oh shit. Alltså, det som hände där var faktiskt att den där grejen som var i kalendern ramlade ut. Ni såg nog inte det där. Och jag var tvungen att leta efter den. Och jag hittade den. Vänta, var hittade jag den någonstans? Jag var inte. Nej. Vänta, vi spårar tillbaka lite. Låg på den stolen. Alltså, låg under den här stolen, tror jag den låg faktiskt. Inte, vad menar du med låg på den stolen? Den stolen du sitter just nu, vad menar du? I alla fall, den låg i alla fall på den stolen. Och om ni undrar varför det blev för högt ljud där, så var det bara för att jag ville få ut det så snabbt som möjligt. Jag har gjort alla gånger, från 1 till 23. Och det är liksom... Då liksom skulle jag höja upp ljudet. Och jag glömde bort att jag faktiskt delade upp det. Så jag trodde att jag hade höjt upp ljudet på båda delarna. Och sen när jag kollade på slutresultatet på YouTube så märkte jag, va? Hade jag inte höjt upp ljudet? Men sedan när det kom en sån här, den andra delen kom, så märkte jag, just det! Jag har inte höjt upp andra delen. Det här var inte andra adventsljuset. Alltså, om jag väl visste att det inte var första adventsljuset i avsnitt 6. Nej, avsnitt 5 faktiskt. Det här är en månskära.
Månskära. Det är en fas för månen. Helvete. Så här. Månskära. Så. Vad var det som... Aha. Det är att jag plockar bort luckorna. På chokladkalendern. Eller? Säg något! Alma, ja. Den är också swing. Men just nu blev det lite lättare, så swingen kommer låta bättre än goda morgon. Och... Alltså, med det så skulle jag kunna säga så här att Alma var faktiskt den enda som lyckades med tre fjärdedels projekt. På en angenäm melodi liksom. Att tonerna låter angenämt. Hon var faktiskt den enda som lyckades. Och jämfört med alla de andra, de lyckades inte lika bra. Men Alma var definitivt den enda som lyckades. De var jättesvåra. Det där var ju första swing-projekten som jag hade gjort. Säg tre fjärdedels takt, inte swing. Tonen är C. Jag kanske hade gjort det lite så här D. Men i alla fall. Det kan jag komma fram till när vi sett klart på den här videon. Varför jag vill ha det. Och så kan jag nog visa hur det skulle låta på den nyare melodin. Om hur det skulle låta om den här var i D-tonen istället för C-tonen. Och då måste allting vara, alla toner vara höjda. Två steg. Oh shit. Sista tonen var väldigt kort i varje mening. Men nu märkte jag på mig en sak där också. Den första tonen i sån här mening, i en sån där mening, är ostämd. Enda ostämda. Alltså det här går inte att digga till. Jag kan mer digga åt den. Den nya. Som just nu blev förlängd. Har jag de här gamla hörlurarna? Jag tror att de här blir lite för små för mig nu. Mina nya hörlurar, de passar mig jättebra just nu, men jag har vuxit så mycket. Det var senaste gången jag använde de där hörlurarna var när jag var 13 år, så det är en anledning varför jag inte använder dem längre. Och att jag har fått likadana just nu. Men i alla fall, om ni verkligen vill höra på det där mössens julafton i det, varför den är så, är bara för att det fanns någonting som jag lyssnade på den låten i liksom när jag gick ettan. Vi skulle liksom lära oss att sjunga Midnatt Råder och mössens julafton. Jag ville kalla Midnatt Råder bara för att den skulle vara precis för precis väldigt nära mössens julafton. Och det blev ju också så att Greta fick Midnatt Råder och Alma fick mössens julafton. Och jag tänkte mig just då som Greta och Alma i mina idéer, bästisar. Men i alla fall, enda anledningen till att jag ville ha det C vet jag inte. Men i den där hemsidan eller appen som vi hade när vi skulle öva på de här låtarna, Mössens julafton, Mina trådar och dem liksom, då var Mina trådar i diss-tonen som vanligast. Och D-tonen var vanligast på Mössens julafton. Så om ni gärna vill lyssna på det, så kan ni lyssna på det här.
I alla fall, vi syns nästa gång!